målen. Risto Töllikö som inledde sitt poängplockande med att assistera Ricky Hyvärinen som svängde runt vacket. Lite för slappen försvar från Sasha Herlt i den situationen. 1-0 redan efter 1:45. Jami Manninens första mål, och då var det Töllikö som låg bakom det också. Risto Töllikö som låg bakom de tre första finländska målen. Och här till Hyvärinen igen. De hittar ju varandra väldigt bra. Delikat, rakt avslut från Hyvärinen. 34-åringen som ju står för rutin i det finländska laget. Så Dominik Mucha med det överraskande frisparksmålet. 18:01 på klockan. ...4-1 här i den andra perioden. Mikael Lax assisterad av Kyle Jala, men det var också ett vackert spel av Mika Kornen dessförinnan som drog ut bollen från sargen. Titta på det här förarbetet från Emelie Salin till Nico Salo och fram till 5-1. Vacker piruett här. Använder kroppen fint här, Salin, för att traska runt Tim Botcher. Och så i den tredje och sista perioden då. 5-1 stod det då, och så fick Tero Tito också hamna med i målprotokollet. 6-1, Kyle Jallas andra passningspoäng. Töllikö spelade fram Emelie Salin till 7-1, och det var där som den fjärde passningspoängen då trillade in för Töllikö. Tino von Pritzbauer med Tysklands enda skott på mål i den sista perioden gick också i mål, och det var ett vackert mål. Rätt upp i krysset sprättade han upp den. Blott 18 år gammal Tino von Pritzbauer. Benjamin Bort för passningen. Prövligt den enda tyska spelaren att noteras för en assist i den här matchen. Och så vänner den fram till Manninen efter ett oerhört vackert fint spel. Här hade man ju rullat upp tyskarna med, ja, det kan ha varit 10-15 pass innan det målet. Och så det sista målet då som spikades ut siffrorna 9-2. Tiro Titos andra mål, Kyle Jallas tredje passningspoäng. Ja, Kyle Jalla och Töllikö hade ju väldigt, väldigt bra